Så jag ska beräkna det här då 0,4 gånger 0,9. Den ställer jag upp. 0,4 och sen 0,9 under varandra. 4 gånger 9 det är 36. 6 och en 3 där. Och så 9 gånger 0 det blir 0,3 och så sen blir det nollor här under. Så jag får 0,3,6 decimaler, så det här blir alltså 0,36 plus. Sen två gånger 0,08. Det är ju att jag har två stycken 0,08. Och de två tillsammans blir 0,16. De räknar jag i huvudet. Sådär. Och så sen kan jag räkna ihop det här. 6 och 6, det blir 12. Och 3 och 1 det är 4 plus en etta det är 5 så det här blir 0,52 sådär.